Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Igår så, som ni såg, så har jag varit och minglat lite med Glenn Hussein. Och jag var trevligt, det var en lyckad kväll. Och fy fan vad jag drack. Jag är så backdrunk idag så det finns inte. Det är så här att jag var ju så pass... Jag kom dit halv sju. Ja, men jag är ungefär lite åtta på knappt 3-4 timmar. Så man var ju skapligt manglad när man kom hit efter 10. Så jag ska bara hem och vända skorna på krogen igen. Men ja, och så tog jag två öl här. Och jag var så pass full tyckte jag ändå. Jag tänkte, fan, ska jag verkligen gå ut här? Ja, men i alla fall så när jag väl bestämde mig för att dricka huldrar från Jämtlands bryggeri här igår kväll innan utgång. Och så tänkte jag, ja, men jag gillar att dricka ur det här. Men ändå, jag var så pass full. Så jag bara, nej, jag kommer drälla det här. Jag kommer ha sönder det här. Så jag bara, nej, låt det bli. Så mycket tycker jag om det här glaset. Så jag lät bli fast jag var så full. Omdömen skulle vara totalt borta. Nåväl, nu kör vi i alla fall. Jag fick tips av min kompis Emma. Att den här finns. Och det är ju Michele och deras säsongskopplade kärlek. Hazy Pale Ale, vad som heter. Och så står det på danska. Så den är ju, ja, nu har bara ändrat namnet lite. Tror jag, hoppas att det är så. Så att man fortsätter med den här säsongstraditionen som jag gillar i alla fall. Och det är en dansk men bryggd i Belgien och 4,9. En massa att den har lite plottrig eller lite så här, ja, inte riktigt topp. Och vi får se vad jag, nu har jag inte kollat upp på bolagshemsidan eller vad det är för någonting. Utan jag kör bara. Spännande i alla fall. Ja, och sen med tanke på att det heter kärlek då, och så har jag brynströ på den. Det är kärlek. Och de spelar match snart mot Luleå på 14:15. Och det är en halvtimme, så jag passar på att filma det här först. Ja, det doftar citrus. Väldigt hazy ska jag säga. Absolut som den heter, tycker jag. Ja. Ja, men det är ungefär lite där. Det är lite huldra färg på den skulle jag säga. Skön. Så, härligt vinklat där. Så, ni ser där. Opasteuriserad och ofiltrerad. Jättefin skumkrona där, jättefin. Ja. Det är lite mer... vad ska jag säga? Det sticker lite. Det doftar lite... ja, vad ska jag säga? Jag får inte till det riktigt. Alltså det doftar ju hazy, men det doftar också som typ cider, stark cider eller något. Så, in i det sista här, in i det sista. Oj, oj, oj. Gränsfall. Då är vi tillbaka och ja, det vill bara hugga in då. Och lite vete över den här, tycker jag. Och lite svår. Det var någonting att det inte var något tryck i den. 4,9 om man inte sa det. Men det brukar inte vara det på kärlek. Så att... den är okej. Jag tycker den funkar. Den är ganska bra. Men den är lite svår att tolka, tycker jag. Gud, jag dricker mycket. Yttrandefrihet. Och den har ju inte den här svungen som hundra har, eller sånt som kärlek hade för 10 år sedan. Det kan jag påstå. Men jag är glad att det står Hazy Pale Ale. Då blir jag faktiskt glad. Men normalt så brukar det stå på burken. Kärlek, och så pass kärlek, och så lake, tror jag. Kärlek i alla fall. Och sen, nu blandar ihop låten med gåter. Och så står det höst slash vinter 2022. Här står det på engelska, fall winter. Ska de börja bli så här internationella nu också? Ett danskt bryggeri som brygger öl i Belgien och skickar skiten till Sverige.
jag gillar det. Nej, men jag skojar bara. Men ja, men i alla fall. Ja, jag får nog sitta och förnula lite på den här. För att den är, alltså bara njuta av den bara lite i godna ro här. Jag sitter i kaffestugan, mer som en mörsaräng. Ja, men som har vi så. Jag vet inte, jag är bakfull. Ja, nej, men vi säger väl så. Betyg, ja. Ja, alltså det är okej. Men 3,7 av 5, ja, absolut, visst. Gå på gåsen.